Plötsligt laddade Djurgårdsbacken Fredrik Stenman. Målvakten Conny Johansson lämnade retur och landslagsanfallaren Mattias Jonsson var snabbt framme och slog in 1-0 till Djurgården i den 10:e minuten. Efter målet tog Djurgården ett fast grepp om spelet och vad hände? Jo, Halmstads skytteligaledare Gunnar Thorvaldsson tog sig elegant igenom Djurgårdsförsvaret och slog in kvitteringen 1-1 i den 30:e minuten. Tunnel, tvåfotsdribbling, yttersida, ett av årets vackraste mål på stadion. Men Halmstadglädjen blev kortvarig. Stenman hittade minuten senare Tobias Hussein med en mycket vacker passning och Djurgården ledde med 2-1. Husseins 9:e allsvenska mål i år. Ja, den passningen den har vi försökt med några gånger i år och den har inte riktigt gått hem. Antingen har mittback eller högerback skärt av den. Va? Men nu funkar den va? Och det är otroligt skönt. Det är någonting man har tränat på lite grann. Sitter. 35:e minuten. Skott av Mattias Jonsson. Benparad av målvakten. Och på returen gjorde Kusiasare 3-1 inför 13 000 åskådare. Vilken underhållande första halvlek. Andra halvlek var 10 minuter gammal när kvällens lirare, vänsterbacken Fredrik Stenman, från långt håll slog till med vänstern 4-1. Sen fick vi vänstern tala. Det är ett väldigt bra mål. Alltså, den kommer ut och jag ser vågen hela tiden, följer den med blicken och sen kommer den ner och sen trycker jag till bollen. Så det är bra tekniskt utförs tror jag. Sen tvingades islänningen Thorvaldsson utgå efter att ha blivit trampad på hälen av Koivasso och nu rasade HB. 5-1 av Johan Arnäng i den 73:e minuten. Och 5 minuter senare, 6-1, slutresultatet av Mattias Jonsson, hans andra mål för kvällen. Djurgården på väg mot SM-guldet. För vi blev lite nervösa när de gjorde 1-1, men så fick vi 2-1 snabbt och sen rullade det bara på i stort sett. Jag tror att Halmstad var rejält trötta i benen efter sporten Lissabon-matchen i torsdags. Hur ska ni undvika att vinna guld nu? Vi kommer att köra över ÖIS rätt rejält. Tror att det är den känslan jag har i alla fall. Men mycket kan ju hända, men vi kommer att käka taggtråd fram till ÖIS-matchen. Du tror att ni avgör redan där? Ja, avgör vet jag. Eller ja, nu vann vi med 6-1. Ja, nej, men vi kommer att åka ner rejält laddare till ÖIS och ge dem en riktigt bra match. Ja, 6-1 alltså Djurgården Halmstad. Malmö FF Landskrona 5-0. Sundsvall Häcken 3-0. 15 mål på 3 matcher. Och med 2 omgångar kvar är Djurgården åter 3 poäng för Göteborg. Malmö FF tog tillbaka tredje platsen nu inför landslags. Och vänsterbacken Fredrik Stenman.